Alice i underlandet. Det var en solig eftermiddag och Alice satt i trädgården med sin syster. Hon läste en bok, men hon hade så tråkigt. Då såg hon en liten vit kanin med rosa ögon springa förbi. Alice bestämde sig för att lämna sin syster och följa efter kaninen. Den vita kaninen tittade på sin stora klocka och ropade: "Åh, himmel, himmel, jag är försenad!" Sedan försvann han ner i ett kaninhål snabbt som ögat. Alice blev mycket nyfiken. Jag måste ta reda på vart kaninen är på väg i en sån brådska. Alice tittade ner i hålet, men då föll hon ner. "Åh, gode Gud, kommer det någonsin att sluta?" tänkte hon. Till slut landade hon i en lång, smal korridor med flera dörrar i många storlekar. Där fanns också ett bord, en pytteliten guldnyckel och en grön flaska som det stod "Drick mig" på. Alice testade nyckeln i varenda dörr tills hon hittade den rätta. "Åh nej, det är den lilla dörren bakom bordet och jag är för stor för att komma igenom." Hon höll nästan på att ge upp när hon kom att tänka på flaskan och bestämde sig för att dricka innehållet. Alice började krympa så mycket att hon nästan blev så liten som en docka. Hon öppnade dörren och sprang snabbt igenom den. Hon kom ut i en vacker trädgård och där var den vita kaninen igen, ropandes: "Åh, vid mina öron och morrhår, så sent det börjar bli. Ingen tid att säga hej. Adjö." Och så sprang han iväg mycket snabbt. Alice följde samma stig som den vita kaninen, men kunde inte hitta honom. Plötsligt dök en grinande Cheshire-katt upp på en trädgren och sa: "Om jag letade efter en vit kanin, skulle jag fråga den tokige hattaren." "Den tokige hattaren", sa Alice. "Nej tack, jag vill inte prata med tokigt folk." "Åh, det rår du inte på. De flesta här är tokiga", svarade katten. "Du kanske har märkt att jag själv har lite tomtar på loftet." Och så försvann han. Alice fortsatte gå och hon hittade hattaren som drack en kopp te med en hare. De satt inträngda vid ett litet hörn av ett stort bord. "Ingen plats! Ingen plats!" ropade de när de såg Alice. "Det finns visst plats", sa Alice och satte sig ner i en stor fåtölj. "Du får vara med om du kan säga mig varför en korp är som ett skrivbord." "Jag älskar gåtor", sa Alice. Hon tänkte länge men sa sedan: "Jag vet inte. Varför?" "Jag vet inte", sa marsharen. "Jag vet inte heller", sa hattaren. "Jag tycker att ni kunde göra något vettigare med er tid", sa Alice, "än att slösa bort den med att ställa gåtor som inte har svar." Plötsligt kom den vita kaninen springande och ropade: "Jag är försenad! Jag är försenad!" Den tokige hattaren tittade på kaninens klocka och sa: "Inte konstigt att du är sen. Den här klockan går exakt 2 dagar efter." Då sprang kaninen iväg igen. Det vore så trevligt om något kunde vara som vanligt för ovanlighetens skull, tänkte Alice och lämnade tekalaset för att följa efter kaninen. Hon kom ut på ett fält fullt av rosor där hjärtedam spelade krocket omgiven av sina vakter. Klubborna var flamingos och kloten var igelkottar. "Vem är du? Du ser konstig ut. Kan du spela krocket?" "Jag heter Alice. Ja, det tror jag att jag kan", svarade hon. "Spela med mig", befallde drottningen. "Och låt mig vinna, annars låter jag halshugga dig." Helt plötsligt var fältet fullt av åskådare och bland dem fanns den tokiga hattaren, marsharen, Cheshire-katten och den vita kaninen. Alice tog tag i flamingon och siktade. Fantastiskt nog fick Alice till ett perfekt skott. Drottningen blev ilsk och ropade: "Av med hennes huvud! Av med hennes huvud!"
Genast tog vakterna fast Alice. Låt bli mig, ni är bara en kortlek, skrek hon. Alice blev snurrig i huvudet och alldeles svimfärdig. Hon kände sig mer och mer yr. Plötsligt kände Alice någon röra vid hennes axel. Vakna, du har sovit alldeles för länge. Det var hennes syster som väckte henne. Det var bara en dröm. Eller var det? Slut.